I den här uppgiften så ska jag bestämma antalet döda i slutet av september 1918. Så jag börjar med att skriva in funktionen här. Skriver n av x istället för t. Trycker på inmatningsfältet. N av x. Sådär. Och så sen så skriver jag lika med. Och så den här kvoten. 94000 delat med. Parentes. Den behöver jag inte. Ska se, ta bort den. 1 plus 7400 e upphöjt till minus 1 och så sen punkten 166. Oj. Nu ska vi se, nu blev det nog knasigt här. E upphöjt till ska det vara minus 1,166 och så sen ska vi ha x där då istället för T. Sådär. Och så trycker jag Enter. Då får jag min funktion där. Sen så vill jag veta hur många döda det var i slutet av september 1918. Och då är det så att 30 dagar har september. Så 4 veckor. Det är efter 28 dagar. Och det är ju i slutet. Så T här. Det är lika med 4 för 4 veckor då, 28 dagar. Så då frågar jag GeoGebra n av 4. Så där, vi skriver här stora n av 4. Och då får jag 1328. Så svar cirka 1300 döda. I slutet av september 1918. Sådär.